Och vi har cirka 100 meter kvar till start. 50 meter. Startbilen har lämnat fältet invändigt nummer 1, Take Them, utifrån nummer 7, Paramount. Sju Paramount, snabb utifrån, fram utvändigt om 1, Take Them. Sedan följer 9, Vivo Pelay och 2, Bailey Sweet Grip. Sju Paramount leder för 1, Take Them. Sedan är det 9, Vivo Pelay, 2, Bailey Sweet Grip. 3, ni talar bra latin, 4, Do It Cop. Så har nummer 1, Take Them, tagit ledningen från 7 Paramount. Tredje hästen, 9 Vivo Pelay. Första 500 meterna är en 10,7. Två varv från mål är det nummer 1, Take Them, med nummer 7 Paramount i rygg. Första häst i andra spår, nummer 3, ni talar bra latin. Invändigt där finns 9 Vivo Pelay. Fjärde par invändigt sen, nummer 12 Tormento, har utvändigt 2 Bailey Sweet Green. Där finns sedan nummer 10 Westwing. Sedan är det 8 Sparkling Face, 9, 11 Felicia VE, 4 Do It Comp, 5 Rocky Egerdal och så avslutar nummer 6 Spirit Reel. Första 1000 efter en 15,3. 1 Take Them leder, har i rygg 7 Paramount, utvändigt där nummer 3, ni talar bra latin. Sedan är det 9 Vivo Pelay och 2 Bailey Sweet Grip. Nya tredje spår kommer då nummer 5 Rocky Egerdal. Nummer 1, Take Them, får nu 5 Rocky Egerdal utvändigt. Där bakom 7 Paramount, 3 ni talar bra latin. Så är det 9 Vivo Pelay, 2 Bailey Sweet Grip. Därefter 12 Tormento och 10 West Wing. 8 Sparkling Face, 11 Felicia VE, 6 Spirit Reel och 4 Do It Cop. Vi börjar sista varvet, så det är det gör 1, Take Them. Längden för 7 Paramount, 5 Rocky Egerdal. Så är det 9 Vivo Pelay och 3 Nitala bra latin. 12 Tormento, 2 Bailey Sweet Grim. Invändigt sedan 8 Sparkling Face, har utvändigt 10 West Wing. Sedan är det 6 Spirit Reel och 11 Felicia VE. Så avslutar nummer 4 Do It Comp. 700 meter kvar, 1 Take Them leder med 5 Rocky Egerdal snett på utsidan. 2000 meter efter en 14,6. Snart bara 500 meter kvar. Nummer 1, Take Them leder. Nummer 5, Rocky Egerdal i första häst i andra spår. I rygg på ledaren, 7 Paramount. 1, Take Them. Drar undan någon längd nu före 5, Rocky Egerdal. Sedan är det 7 Paramount, 9 Vivo Pelay. 1, Take Them leder. 5, Rocky Egerdal kommer fram på utsidan. Liten lucka nu till 7 Paramount, 9 Vivo Pelay i spåren, försöker 10 West Wing. Först in på upploppet nummer 1, Take Them, före 5 Rocky Egerdal. 1, Take Them, har några längder före 5 Rocky Egerdal. Och 100 meter kvar har vi nummer 1, Take Them i en säker ledning. Nummer 1, Take Them! Kvällen här på Jägersro och avslutas med en favoritseger med Take Them. Sten Hjul tränar och kör. Grattis! Tack för det. Ja, vad härligt. Vilket lopp. Andra starten för året och seger. Ja, men han är en härlig häst och han strutar energi, så det var riktigt fint. Kändes det bra hela vägen? Ja, det gjorde det faktiskt. Det var lite, han tror han var färdig här, där det fattades ett varv, men så fick jag ham overtalt igen, at vi måste lige gå ett varv mer. Det var fint. En 11 avslutning sista 500. Ja, men han känns stark hela vägen, det gjorde han. Vad är planerna för i år? Jag har inte riktigt planerat nästa start nu. Jag vill se hur han tog det här, men det var klart, det var med pil upp, och nu får vi hem och läsa lite i propperna. Ja, du kom hit med en starthäst och åker hem med seger. Ja, det är perfekt. Stort grattis. Tack ska du ha. Det var Sten Hjul som avslutar kvällen tillsammans med Take Them.